fucking just, yeah, nice, nice, nice. Now we don't. Now I actually can catch up with this guy. I'll do it. Fun! Okay, we're gonna do a little fun. I'm trying to do a shitty thing there. I'm trying to cut him off. It didn't work. I have a chance to take him here, but I gotta take it slow though. I gain if I take it slow and not rush. Yeah, nice. Fuck! Yes, we did it. First place. What's up, best on all six? Hello. What's up? I'm gonna look at the chat when I pause the game sometimes. First place, 2 laps out of 23. You see, I drive as a king when I'm not like, when I'm the leader. Fan 6-6, vad händer med nallen då? Jag blev lite ledsen nu när han behövde gå. Fuck, this is gonna be long, guys. You can count with maybe an hour for this race. Like 23 laps. It's gonna be like hell of a long. Tjena, Star Gaming, what's up? Well, what's up, Star Gaming? I always confuse, like, Ultra Gaming and Star Gaming has the same name almost. Really, I get my Star Gaming though. I was looking at the chat and I always fuck up when I do that. Nope. Men för helvete, vad är min 855? Jo då, det är bra. 855, den körde jag igår. Du menar den röda? En duffelbag, en video på ett duffelbag om du vill ha. Vad fan är en duffelbag? Duffelbag. En heist menar du? Nej, man har en heist. SA06, du får förklara vad duffelbag är. Three laps, guys. This is gonna be... We have 20 laps left. Now we'll get this car if I win this. Oh, shit.
Sexy's endurance race. Det är ett jävla långtidsköra lopp typ på 23 varv. Det är helt sanslöst. Jag vet inte varför jag tog det här. Men... det kan vara kul ifall jag postar det här på en... på en video. Vill jag ha lite försprång, jag försöker köra ifrån dem lite. Får man bilen av det här priset eller? Är det någon som vet? Hoppas man får bilen i alla fall, för det här racet är ju aplångt. Jag ska fan ha vätskepaus efter 6 varv tror jag. Fan, Star Gaming, Nallen ringde mig på Skype när jag liveade. Det är det. Fan. Jag sövde ju. Men för helvete. Fan, kommer på ett sånt här race alltså. Så här, ja, nu sätter vi upp en 23 varvsbana. Nu har jag börjat det här racet, så nu leder jag, så nu kan jag inte sluta. Nu måste jag köra de här 23 varven. I need to get those 23 laps in. Oh my gosh, where the heck did it go? Oh, jag tog den där kurvan. Och så sabbar jag på nästa förstås. Kommer det någon modding 850? Kommer det någon modding 850 Volvo? Jo, det lär vi göra. Förr eller senare kommer det här ju Pimpalicious av Volvo.
Oj, vad jag torskar bilarna bakom mig. Fan tog de vägen? Då offrar vi oss lite på en 3D-personskamera faktiskt. Jag skulle nästan hellre ta 100 000 för att racea, eller 200 000 än bilen faktiskt, men jag tror man kommer få bilen faktiskt. Kanske lite pengabonus, men... Nu har vi kört ifrån de andra bilarna. Det är så jävla duktiga. Riktiga rallyförare. True story, what the fuck. True story. Nu satt jag och läste chatten så jag pajade helt enkelt. Tillbaka. De jävlarna tillbaka bakom här. Vad fan kom de ifrån nu? Kolla, nu är hela klungan bakom mig. Satan, kom de ifrån? Nu måste jag ta en vätskepaus. Nallen, vad fan är du här igen ens? Alltså 6 varv 02:35. Inte långt kvar. Nej. Inte jättelångt, för satan, lite långt där ändå alltså. Fan, kom jag på idén att köra det här racet. Hur fan kom jag på idén att köra det här racet alltså? Okej, nu kör vi igen då.
10 laps, I'm gonna take one more drinking refresher. So guys, if you ever buy Forza, you know that the endurance race is gonna be long as hell. Oh, yo, oh, yo, oh, yo, oh, yo, oh, yo. Oh, oh, fuck.